Tjena gott folk! Jag tänkte bara berätta en sån här sak, att vi gick med i den här Röda Korsets kampanj mot rasism. Helt enkelt därför att rasism, det är så jäkla 80-tal. Och nu är det 2012, nya tider, nya strider. Kulla, omvärdera dina fördomar. That's right man, min polare sa det skitbra där.